bøker nummer 14. Hetta verður nokta sørste koronaprógram. Du vi tog mye meira. April. Vi tog meg vel. Alltid tar vi fra meg i postkassan, så det også bra til oss. Vi var så blide til, så kan vi slippe å lese det. Og til det som vi får gjøre det. Vi får skrive påskekort. Her jo kartong, så det er sånn støyvere, eller sås. Det vet også om feite. Det første at man skal spritte hendene og året. Man skal gjøre påskekort. Vi har gjort ødelig kartong nå, og så har vi gjort ødelig har vi gjort egge og onkel. Og bare etter å skrive det og jamme det en konfellott, og så det jeg bare sende det sted og i en postkasse. G-O-E-T-A-R-P-A-S-K-I-R. Så läs nu har vi sett kremersra och så får det kvar i påskassan.
det deiligt att vara vid Lunda? Här är snick och går håller och så dejligt att vara det luktar så jävla väl av naturen och här är så jävla läckert att vara och här är så jävla läckert och det där så luktar att det kommer att vara kommer att Marshall, vad är det deiligt att vara vid Lunda? Toy!